Rebecka Antonsson är 12 år gammal och hon vill vara en häst. Nu gör hon succé på Instagram där 11 000 följare kollar när hon hoppar som en häst. Rebeckas intresse för att imitera djur och hästar började i tidig ålder. Och hon kan hoppa högt. 130 cm ligger rekordet på. Men Rebecka gör det mest för att hon tycker det är kul och har inget rekord i sikte. På sitt Instagram-konto Miniponnin kallar hon sig 99% häst och 1% människa. Ann-Marie Antonsson stödjer dotterns intresse fullhjärtat. Men hon är rädd för att Rebecka ska skada sig när hon blir äldre. Hela familjen Antonsson är djurälskare. De har 3 hästar, 3 katter och en hund. Rebecka tävlar också i ridning då med sin C-pony Hope och de har vunnit flera priser. Rebecka hoppar dock själv högre än sin ponny.